Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens andra lopp. Mycket snabb ut till ledningen 3 Crank. Längre utifrån nummer 6 Roger Z och ännu längre ut nummer 7 Plan B. 3 Crank till ledningen 7 Plan B på utsidan. Galopp 6 Roger Z. Galopp längre ner för 5 Betting Mobster och nummer 1 United Tull. Nummer 3 Crank av ledningen, där bakom följer nummer 7 Plan B. Diskvalificerade hästarna nummer 1 United Tull med Anders Christiansson och nummer 5 Betting Mobster med Viktor Åsleff. Stor lucka ner till tredje hästen på innerspår 8 Inox River, 500 meter på kilometertiden 16,9. Först i andra spår 2 Mr. Cantrix. Andra utvändigt för 9 Red Jasper är det. Följer sin rygg i tredje utvändigt av nummer 12 Olle då. Som fjärde på innerspår har vi 10 S-Tränk. Följ där bakom har vi 4 Gudetti Sisu som har 50 invändigt. Sjätte invändigt återkommande 6 Roger Z avslutar. Det gör en diskvalificerad 5 Betting Mobster. Ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen. Vi har nu i ledningen nummer 2 Mr. Cantrix, varvet på kilometertiden 18,1. Följd i rygg av 3 Crank, först i andra spår 9 Red Jasper RD, tredje invändigt 7 Plan B. Andra utvändigt nummer 12 Olle då. Som 4 på innerspår, 8 Inox River, tredje utvändigt för nummer 4 Gudetti Sisu. Lägger ner näst sist i fältet nummer 10 S-Tränk och allra sist nummer 6 Roger Z. Ledande 2 Mr. Cantrix är ute på den sista bort i långsidan. Attack i tredje spår kommer från 4 Gudetti Sisu, 1500 meter, kilometertid 16,7. Med nummer 2 Mr. Cantrix i ledningen som nu går in i den sista svängen om mindre än 500 meter kvar. Bra gåendes i tredje spår 4 Gudetti Sisu. Som strax är framme som 3a men galopperar galopp för 4. 2 Mr. Cantrix i ett par längders ledning med 300 meter kvar. Följer där bakom det gör 3 Crank och 7 Plan B. Via spåren provar också 8 Inox River som kommer i tredje spår med klar ledning med mindre än 200 meter kvar för Kristoffer Eriksson och nummer 2 Mr. Cantrix som nu har mindre än 100 meter kvar. Andra raka segern för Robert Berg och Kristoffer Eriksson. Nu heter segervapnet Mr. Cantrix. Diskvalificerad häst nummer 4, Gudetti Sisu. Resultat lopp 2, stall 77, treåringslopp. Här segrade nummer 2, Mr. Cantrix, Kristoffer Eriksson.
Tvåa blev nummer 3 Crank, André Eklund, 3 nummer 12 Olle Då, Roger Pettersson. Ordningsföljd 2-3-12. Segrande Mr. Kent Ricks är uppfödd av P. Sundströms entreprenad AB i Kullavik som också äger Robert Berg, tränar Kristoffer Eriksson i Sulken. Vi gratulerar Robert Berg och Kristoffer Eriksson till andra raka segern här på Åby ikväll och hälsar hela kretsen kring Mr. Kent Ricks. Välkomna till prisutdelning vinnarcirkeln. Varsågoda. Ja, prisutdelare är Monica och Bernt ska vi säga. Stall 77, treordningslopp, vinns av Mr. Kent Ricks som hade en fantastisk mamma. Ja, hon var enorm mamman där så att, det blir nog bra. Med de föräldrarna ska det ju ha höga krav på sig, så är det, men det är bra styrka i han och han var inte så enkel att köra. Så att, det... På vilket sätt var han inte enkel? Det var som att köra norrsvensk känns det som, så att, även om inte jag körde så ofta så var det ju köra, hålla. Så att nej, men det var han hade redan ut alla situationer på ett bra sätt. Hur mycket vågar man lita på en häst som är så pass rutinerad? För en nordsvensk som har gjort 40 starter är ju ändå lite mer klar på att det är trav som gäller. Ja, så är det. Och jag känner ju inte han. Det var ju första gången jag körde han nu, så att jag har ingen aning. Och därför drog jag upp farten och så rätt så tidigt med han. Varför inte få någon över mig helt enkelt, om man säger sådär, att det ska komma någon snabbt och att han ska få lite, sätta han i någon situation som inte han riktigt är redo för. Så att det var ju, körde nästan så att ett högt tempo från varv kvar till slut, så att drog lite musten under de andra sidan. Vilket ord hade du använt för att beskriva en Robert Berg, tränarhäst? Stark. Grattis. Tack. Och herr Sundström och fru Sundström, gratulerar. Ja, tack. Det känns ju bra. Vad det ni tänkte när ni tänkte vi har Kanaka så tar vi Trixton? Varför blev det just Trixton? Jag ville ha eventuellt en sån häst. Så blev det det. Och så står ni här. Ja, jätteroligt. Har ni så här oerhört höga förväntningar som alla andra på behar som har kommit ihåg Kanaka BF så bra att den här blir minst lika bra? Nej, men man måste ju hoppas. Så får man väl se vad det blir av det. Vad tyckte du han visade idag? Nej, jag tyckte att han visade bra takter. Och sen hoppas man alltid på hästen. Man hoppas ju att han kanske blir lika bra som mamman. Annars skulle man ju satsa på dravet. Hur är status på Kanaka nu? Finns det flera avkommor och hur ser framtiden ut? Ja, det finns ju en till, en tvååring. Så får vi se vad det blir med den. Vad heter den? Mr. McCann. Det är Mr. som gäller? Ja. Grattis. Tack. Ägarna till Mr. Ken Tricks serie, alltså Kanaka VF, började sin karriär hos Veijo Heiskanen. Var med i Storchampionatet som Tamlas elev, vann British Crown-finalen på Eskilstuna, gick sedan vidare till Timon Urmos och Reijo Liljendal och var fantastisk fram till den sista starten. Nu vinner Mr. Ken Tricks som är efter Trickstopp. Segrefflering lopp 2, stall 77, treåringslopp för andra gången ikväll. På två försök, Robert Berg och Kristoffer Eriksson. Den här gången heter segervapnet Mr. Kent Ricks.